tredje placerade Kalmar FF tog emot ett Trelleborg som låg på en 15:e plats inför den här omgången. 6512 kom för att se den här matchen och det var ett Trelleborg som fick en mardrömstart. Kristoffer Fagerkrans med det långa inkastet. Bollen dimper ner till Daniel Mendes som helt omarkerad kan nicka in 1-0 efter 1 minut och 15 sekunder. En smakstart givetvis för Kalmar FF, men så där kan man inte försvara sig. Det har varit ihåligt i Trelleborg under en lång period. Inför den här matchen så hade man ju 17 insläppta på de fyra senaste. Det här var, ska jag säga, Daniel Mendes tredje mål för säsongen. Men framåt så är man fortfarande vassa i Trelleborg. Fredrik Jensen håller sig framme på Marcus Podes inlägg här med en bra gjort av Trit Berisha. Vi minns ju att Trelleborg gjorde ju trots allt tre mål på Olympia mot Helsingborg. Det är just försvarsspelet som har varit svagt och fasta situationer har inte varit särskilt lyckosamt för Trelleborg. Och det smäller. Daniel Sobralense nyper till i den 27:e minuten, så gör han sitt tredje mål för säsongen. Det har ju varit lite gnälligt bland brassarna i Kalmar, för lite speltid är anledningen och därav den lite återhållsamma jublet från Sobralense. Bra förarbete av Mendes och även Tobias Karlsson ska krediteras för den där nicktouchen. Helt ensam igen, Sobralense. Trelleborg-spelaren tittar mot varandra. Ingen fångar upp brassen som helt ensam kan överlista Viktor Norling. 39:e minuten, distansskott från Viktor Svensson. Klockrent i stolpen, där har Kalmar en hel del flyt. Och så här har det sett ut lite grann för Trelleborg. Man har skapat saker och ting framåt, men inte riktigt lyckats hela vägen. 46:e minuten, vi är alltså inne i tilläggstid på första halvleken. Ett vänsteranfall av Kalmar FF. Santos släpper den där bara till Tobias Eriksson som kan vända och skjuta in 3-0. Hans första mål för säsongen. Bra förarbete av Daniel Mendes och Santos. Tungt givetvis för Trelleborg och målvakten Viktor Norling att man har släppt in 20 mål nu på de här fem senaste matcherna. Underläge när man går in i paus med hela 3-0 på Guldfågeln Arena där Kalmar är ruskigt starka. Och det var ytterst nära att det blev 4-0 i första minuten i andra halvlek. Det är ett läge här som Santos får. Han klackar den lite fräckt. Stefan Larsson med första skottet. Men den här gången så är Viktor Norling med på noterna. Där ser vi Larsson och så fräckisen där av Santos. Stefan Larsson skulle vi se mer av. Ytterbacken kom ofta farande på vänsterkanten. Här en läcker passning av Sobralense. Väntar och väntar till rätt läge kommer. Men avslutet av Stefan Larsson strax utanför. Det där var efter en timmes spel på Guldfågeln Arena. Och Kalmar försökte givetvis bara kontrollera matchskeendet i det här läget. Trelleborg var väl mest noga med att inte släppa in fler mål. Men skapade lite saker och ting framåt och kom in i det här mer och mer. Men det här är ett jätteläge för Daniel Mendes. Nyttjar sin snabbhet. Men Norling kommer ut och skär av vinkeln. Och han är ganska trött efter den här riden också. Daniel Mendes, det där skedde i den 75:e minuten. Missförstånd där på offensiv planhalva från Trelleborg-spelarna. Öppna upp för den här möjligheten. 85:e minuten nu och Trit Berisha kommer ut och kommer fel och framförallt väldigt sent och får ett rött kort. Det är Andreas Gram som han river ner och utvisning då för Kalmar FF och Trit Berisha. Och grejen är ju att Kalmar hade i det här skedet gjort alla sina byten, så man kunde inte slänga in Petter Vasto. Han får däremot stå nästa omgång. Så det blev Marcel Sacramento som fick ta på sig målvaktshandskarna. Det första han hade att ta hand om, det var en frispark. Och den tar Christian Heinz hand om. Det här i 87:e minuten. Vi ser att han ställer sig mitt i målet. Spelarna hjälper till. Men bollen, den går rakt in i nätmaskerna. Ett bra frisparksmål av Christian Heinz. Men vi ser på reprisen här att muren är väl inte klockrent uppställt. Det här var för övrigt Christian Heinz tredje mål
den här säsongen. Så det, matchen fick lite nerv helt plötsligt. Det där målet kom i den 87:e minuten, 92:a minuten. Magnus Andersson vet vi har ett riktigt bra skott. Vrider och vänder och får till slut läget och klockrent i ribban och Sacramento. Han bara tittar på och Kalmar var väldigt darrigt i det här läget. De tryckte på och kände att de hade en möjlighet att göra någonting här med Sacramento i mål. Och i den 93:e minuten så fick man faktiskt utdelning. Och det är Andreas Gran som löper loss och placerar in bollen bakom en chanslös Sacramento. Och helt plötsligt 3-2 på Guldfågeln Arena. Det var Grams första allsvenska mål. Man tryckte på sen ordentligt, försökte skapa en sista möjlighet. Det var darrigt i Kalmarförsvaret. Men man lyckas ta hem tre nya poäng och har faktiskt bara tappat poäng hemma mot Gävle. Och passerar därmed Elfsborg och går upp på en andra plats. För Trelleborg är det fortsatt tungt. Sjätte raka förlusten, 20 insläppta och man är kvar på nedflyttningsplats.